jag var den som bara, när kan man falla? Det var typ jag. Men jag var liksom så här, alltså jag var ändå typ lycklig. Jag var så nöjd med mig själv. Jag visste vem jag var, jag hade mina vänner. Och jag var alltid den som så här, typ, aldrig brydde sig om vad någon annan tyckte om mig. Alltså alla mina vänner, därför tyckte mina vänner var så skönt att hänga med mig. Men sen när jag blev kär så blev det en helt annan grej. Det var förändras. Ja. Och började ta hand om sig själv lite. Ja, man glömmer bort sina vänner lite. Men det, alltså jag vill inte säga att man glömmer bort.